Ja, vad var det vi gjorde? Jo, vi hade en global fråga mot det globala schemat och globala panel A. Vi ska fram alla avdelningar där A-staden lika med Tokyo. Och vi börjar med att översätta det till relationsalgebra för att ha någonting som är lite lättare att jobba med på ett sätt som liknar vad databasen verkligen gör internt. Och nästa steg, det är att försöka göra om det här till en fråga på de lokala tabellerna. Och det lättaste sättet, ni kommer ihåg återskapandeprogrammet som återskapar originaltabellen. Ja, det är att stoppa in återskapandeprogrammet i uttrycket. Jag byter ut A mot A1 union A2. Så select A-stad är lika med Tokyo på, inte A utan A1 union A2 på det viset. Och om vi ritar upp det där så har vi, här har vi Stockholm och här har vi Tokyo, de två del databasen, de två lokala databaserna. Och här har jag tabellen A1, den var väl i Stockholm. Och här har jag tabellen A2. Och det första vi gör är att unjona ihop dem. Så. Och så får vi ut ett resultat. Som är A. Det är ju precis resultatet A som vi får tillbaka. Och sen hade vi en selektionsoperation. Vi ska slänga alla rader utom de som bär det stått åt. Så då gör vi selektion. A-stad är lika med Tokyo på det. Och får ut ett resultat, det som vi vill ha. Och nu när jag har ritat upp det så här, då ser det ut som att vi skickar data från Tokyo och data från Stockholm och sen någonstans ut över Atlanten, så nej fel, över Ryssland, så gör vi union. På riktigt så blir det ju inte så, utan antingen så skickar man A2 hela tabellen till Stockholm från Tokyo. Man skeppar data som man brukar säga. Eller om det inte går med båt utan via datornet. Eller åt andra hållet, eller att bägge skickar sina data till någon tredje nod, till exempel Örebro-noden, där vi gör union. Och sen så, när vi har räknat ut det resultatet, så kör vi selektionen och kastar alla uttagna raderna från Tokyo. Och vi inser ju kanske att det här var lite onödigt. För vilka rader är det som har A-stad lika med Tokyo? Jo, det är ju de som är i fragmentet A2. Där. Och det här fragmentet kommer ju inte ha några rader som uppfyller ett A-stad lika med Tokyo. Det kan man ju titta på fragmenteringsschemat där. Så att egentligen så kan vi skippa det där och vi kan skippa unionen och så att säga bara köra sådär. Nu råkar det dessutom vara så att vi kan skippa det där, för att resultatet kommer ju att bli fragmentet A2 här. Men låt oss titta lite på då hur man kan göra det där i relationsalgebra. För här förutsatte att vi insåg också. Jo. Vi ska göra något som kallas reduktion, att ta bort onödiga delresultat. Och vi utgår från, ja, om vi pratar vanlig algebra, alltså när man räknar med vanliga tal, då är det ju så här att om jag har uttrycket x gånger y plus z, då vet jag att man kan multiplicera in x, den här faktorn, i parentesen. Så att det där är samma sak som xy plus xz.
Och på liknande sätt funkar det i relationsalgebra. Om jag har en selektion på något villkor, vilket som helst, på R, union S, där vi antar att R och S är tabeller av slag, då kan man så att säga multiplicera in selektionen. Så att det här är samma sak som selektion, villkor på R, och sen union, selektion, villkor på S. Vilket ju egentligen inte är så konstigt. Om jag ska filtrera fram rader som uppfyller ett villkor, då spelar det ingen roll om jag först gör det på ena tabellen och sen andra tabellen och sen slår ihop de resultaten, eller om jag börjar med att slå ihop alla raderna till en enda stor tabell och sen gör selektion. Då gör vi det på den där. Och vad händer då? Jo, vi multiplicerar in selektion avstånd lika med Tokyo. Här. Så att selektion gör så här istället. Så. Selektion avstånd lika med Tokyo på A1. Union selektion avstånd lika med Tokyo på A2. Och vad var A1? Jo, det var ju selektion A-stad lika med Stockholm. Så att om jag sätter in fragmenteringsscheman, då får jag selektion A-stad lika med Tokyo på resultatet av selektion A-stad lika med Stockholm på tabellen A. Och sen union med selektion avstånd lika med Tokyo på A2. Och så sätter jag in fragmenteringsregeln för A2, nämligen selektion avstånd lika med Tokyo på tabellen. Och då kan man ganska mekaniskt här nu se att, och men titta, jag kan inte ha ett villkor som säger att A-stad ska vara lika med Tokyo samtidigt som A-stad är lika med Stockholm. Så att vi inser att här får vi ut tomma mängder, inga rader. Så att resultatet är ju den här. Och vill man så kan man ta bort den ena, för att det är ju samma. Och det där som vi gjorde nu, att ta bort delresultat som inte kommer att bidra med några data, det kallas reduktion. Medan det vi gjorde här, när vi gjorde om den här globala frågan till en fråga på de lokala databasen, det kallas lokalisering. Det är samma ord som för att hitta någonting. Och även samma ord som när man översätter datorprogram till andra språk, alltså från engelska till svenska till exempel. Och i det här fallet så säger man också naiv lokalisering, för att det var ju inte något speciellt avancerat. Vi bara stoppade in återskapande programmet. Okej, frågor på det? Om man har fragmenterings- och placeringstransparens, då ska databashanteraren göra det här själv. Jag skriver in min fråga mot tabellen A och sen systemet sköter allt det andra. Ska vi göra ett försök med lokalisering och reduktion av ett join-uttryck. Jag har suddat ut tabellen person, men ni kommer ihåg att den finns fortfarande. Och så ska vi joina ihop person och avdelning. Men jag börjar med att sudda ut det här exemplet. Vår globala fråga
i SQL är select person namn, komma avdelningsnamn. Jag vill alltså ha ut att Svea jobbar på dataavdelningen, Bengt jobbar på reklamavdelningen och så vidare. Från person, komma avdelning. Där personerna jobbar på avdelningen, så jobbar på här. Från persontabellen ska vara lika med A-under från avdelningstabellen. Det där är ju join-villkoret mellan tabellerna. Så gör vi om det till relationsangivna. Vi får först projektionen här att ta fram bara kolumnerna P-namn och A-namn. Och så gör vi det på joinen här. Person joinar med avdelning. Jag skriver inte ut joinvillkoren, utan ni får komma ihåg att det jobbar på lite avdelning. Det är uppenbart. Så gör vi den här naiva lokaliseringen. Vi stoppar in återskapande programmet. Och återskapande programmet för avdelningstabellen har vi här. Och återskapande för persontabellen, där hade vi gjort sekundär fragmentering baserat på avdelningstabellen. Så att där har vi också en del av raderna i tabellen P1 och en del i tabellen P2. Och återskapande programmet är unionen igen. Så att istället för person här så lokaliserar vi detta till P1 union P2. Och istället för avdelning så blir det A1 union. Så, nu har vi lokaliserat relationsalgebra-uttrycket. Och ritar man upp det här igen då, så har vi våran Stockholmsnummer här. Nu med tabellen A1 och tabellen P1. Och här har vi vår Tokyo-nord i Japan med tabellen A2 och tabellen P2. Och vad vi gör här är att vi joinar ihop, eller fel, vi unionar ihop P1 och P2. Och får ut det som var tabellen P från början. Vi unionar ihop. A1 och A2 och får ut tabellen A. Och än en gång så ser det ut som att det är någonstans ute i rymden som det här sker. Men man skeppar data till någon nod där man gör beräkningen. Och sen när vi har P och A återskapade, ja, då joinar vi ihop dem. Innan vi så småningom gör den här sista projektionen för att bara få kvar två kolumner. Då ska vi fundera lite på var försvinner det saker, eller något som vi kan skippa här. Och tänker man efter lite så var det ju så att persontabell 2 här, den innehåller ju personer som jobbar på Tokyo. Men kan vi utnyttja det på något vis? Det är ju lite svårt här, för att hur ska man kunna ta bort någonting ur det här? Ja, då får vi börja skriva om relationsangivna. Och då är det ju en gång så kan vi titta på vanlig algebra som räknar med tal. Då är det ju så här i vanlig algebra att har jag två parenteser. X plus y den ena och låt oss säga z plus t den andra. Och så multiplicerar ihop då. Då kan man ju göra den multiplikationen och få ut att först ska jag ha x gånger z plus x gånger t. Så jag har så att säga multiplicerat in x här i. Och sen multiplicerar jag in y så att det blir yz plus yt.
Gör jag det där nu med relationsangel, då finns det liknande sätt man kan göra relationsangel. Har jag R union S joinar med T union tabellen U. Ja, då kan jag göra en liknande operation där. Så att det där är samma sak som R joinar med T unionar med R joinar med U unionar med S joinar med T unionar med S joinar med U. Så ni ser att man kan utveckla egentligen uttrycket på det här viset. Och gör vi det då med vårt exempel här med tabellerna A1, A2, P1 och P2. Så är förlåt. Från början såg det alltså ut så här. Projektion genom att komma A1 på P1 union P2 joinar med, så ska vi ha en stor klammer här. A1 union A2, så en stor klammer att projektionen ska gälla hela vägen. Då multiplicerar jag ihop alltihop, eller vad man nu ska kalla det för något. Så att jag får fortfarande samma projektion längst ut, P-namn och A-namn. Och sen här inne då så får jag P1 joinad med A1, union med P1 joinad med A2, union P2 joinad med A1, union P2 joinad med A2. Och nu stoppar jag inte in definitionerna på A1, A2, P1 och P2. Ni kan tänka att man gör. Men, vad gör vi här? Jo, här kopplar vi ihop personer på Tokyo-kontor med Tokyo-kontoren. Här kopplar vi ihop med join personer på, nej vad sa jag? Det här är Stockholm, P1 är Stockholm och A1 är Stockholm. Jag joinar ihop personerna i Stockholm med Stockholmskontoren, jättebra. Här joinar jag ihop personerna på Stockholmskontoren med Tokyo-kontoren. Och där inser vi att nej, ingen av personerna som jobbar på Stockholmskontoren jobbar på Tokyo-kontoren. Så att här dyker det här upp att här blir det ingenting. Här då, så joinar vi ihop personerna på Tokyo-kontoren med Stockholmskontoren. Samma sak där. Ingen av personerna på Tokyo-kontoren jobbar ju på Stockholmskontoren, så det blir en tom mängd. Men här så blir det ett resultat. Och alltså kan jag förenkla det hela och säga projektion P-namn, A-namn klammer P1 joinat med A1 union P2 joinat med A2. Och nu suddade jag ut den här fina bilden jag hade ritat, men om jag ritar om den lite kort här. Med tabellerna P1 och A1 och P2 och A2. Ja, då ser vi att på Stockholmskontoret, på det, eller på Stockholms databasen här. Ja, den här joinen, den jobbar ju bara med Stockholmsdata. Så jag kan joina ihop de här två tabellerna lokalt. Och samma sak i Japan-databasen, jag kan joina ihop de här två tabellerna lokalt. Och det som återstår att göra nu, det är bara att skicka de här någonstans där man gör unionen och sen kan vi göra projektion. Och vi kan till och med, om ni kommer ihåg optimeringen i början här, projektionen kan skickas lite upp där så att har vi någonting som vi inte behöver så kan vi kanske ta bort vissa kolumner tidigare. Och sen får vi ut ett resultat. Så.
då blev det lite mindre skeppat av data fram och tillbaka och lite mindre onödiga delresultat som beräknas. Okej. Jag nämnde ju det här med frågeoptimering också, att det blir jobbigare än i en centraliserad databas. I en centraliserad databas är det ju så att om det är en normal diskbaserad databas, då är det ju att hämta data från disken och även skriva data i disken. Det är ju det som tar tid. Så att åtminstone lite enklare frågeoptimerare räknar bara antal diskaccesser. Försöker uppskatta dem och minimera antalet. När man jobbar i en distribuerad databas, när saker ska skickas över nätverket, ja, då är det ju kanske så att nätverkskommunikation tar längre tid. Att skicka data från Tokyo till Örebro eller till Stockholm. Ja, det är ganska långt och det tar kanske ännu längre tid än de här 10 millisekunderna eller det som man brukar räkna på diskaccesser och byter vi sen till SSD:er så går det ännu fort. Men det är typ samma storleksordningar på enkel nätkommunikation ganska mot en vapen ganska nära millisekunder som för diskaccesser. Och är det långt bort så tar det ännu längre tid och har begränsad bandbredd. Så kan jag behöva tänka på det också. Så man måste fundera på att man vill skeppa så lite data som möjligt. Och även det här att skicka iväg en begäran att jag vill ha dessa data till Tokyo. Det tar ju också tid att man ska komma dit. Så att när man optimerar så får man fundera på lite saker. Och hur man ska skicka data. Är det kanske bäst när vi ska göra den här unionen? Ja. Om vi ska utföra unionen, vi ska ha svaret på Örebro, eller vi ska ha svaret här i Örebro, då kan det vara bäst att skeppa data från Stockholm och från Tokyo till Örebro. Eller så kanske det är bättre att skeppa data från Tokyo till Stockholm och göra beräkningar där, eller från Stockholm till Tokyo. Och det där får då frågeoptimeraren att ta hänsyn till och försöka minimera tiden så bra den kan. Jag tänkte lämna det här med frågeoptimeringen och prata lite om transaktioner i distribuerade databaser. Jag suddar upp det här. Transaktioner. I distribuerade databaser. Och ni kommer ihåg det här med ACID-transaktionen. Att transaktionen ska vara atomär, det vill säga antingen, om den gör ändringar då, antingen ska alla ändringarna göras eller inte. Och avbryts transaktionen mitt i för att man trycker på stopp eller för att strömmen går eller vad det är. Ja, då måste man backa tillbaka alla ändringar som görs. Sen har vi isolering också. Att om flera transaktioner jobbar med samma data, i alla fall om någon av dem vill göra ändringar i datat, ja, då måste man hindra dem från att störa varandra på olämpliga sätt. Till exempel genom att en transaktion får se en annan transaktions halvfärdiga ändringar. Det vill säga, normalt så brukar man ha en lås på olika sätt. Sen har vi konsistensbevarare, att man ska kolla integritetsvillkor och durability, hållbarhet, att allt måste finnas kvar när man har gjort commit.
Och det här kan ju vara nog så svårt när man har en centraliserad databas. Men när man nu plötsligt har en del data i Tokyo, då blir det mycket svårare. Till exempel atomicitet. Ja, på något vis måste jag hålla koll, inte bara på mina data här i Örebro eller Stockholm som jag ändrar, utan även de ändringar som görs borta i Tokyo. Och samma sak med isolering. Om jag till exempel har replikerade data, så att jag har en kopia av datan här och en kopia av datan i Tokyo. Ja, om jag nu ska låsa data för att kunna göra ändringar eller läsa, ja, så låser jag mina data här i Örebro. Men sen så är det någon borta i Tokyo som håller på att göra ändringar i den kopian. Och vad händer sen när vi är klara med det två? Så att här är en del saker som man får jobba lite med för att få det här att fungera. Och en sak är globala transaktioner. Men ni kommer ihåg att vi pratar om globala saker. Det är sånt som gäller hela den distribuerade databasen. Till skillnad från lokala som sker på en transaktion. Och svårigheten här är att slå ihop alla de lokala transaktionerna till en global. För att ja, jobba mot data som är distribuerad. Att jag har en global transaktion och en global fråga som jag hade alldeles nyss. Och så delas den upp med hjälp av lokalisering och reduktion till ett antal lokala transaktioner. Och alla de lokala transaktionerna ska då samverka och bli en global transaktion. Till exempel så att ska jag ändra alla löner för de anställda? Ja, då ska jag gå igenom alla löner här i Stockholm och alla löner där borta i Tokyo. Jag ska göra ändringar i tabellerna. Och sen när jag skriver commit så måste jag på något vis se till att både mina ändringar här i Sverige och ändringarna borta i Japan, att de då alla går igenom och lagras eller i. Och om Tokyo-noden får strömavbrott, ja, då måste ju den avbryta, eller den kommer avbryta sin transaktion för att strömmen gick. Men vad ska jag göra här i Stockholm? Ja, då måste jag backa tillbaka här också. Så då har vi lite saker att tänka på. Det första är det vi kan kalla distribuerad tvåfaslåsning. Ni kommer ihåg det från transaktionshanteringen att tvåfaslåsning innebär att om man använder lås, då måste man se till att man delar upp det i två faser. En låsningsfas där vi låser och sen en upplåsningsfas. Och så fort jag har släppt ett enda lås, ja, då har jag gått över till upplåsningsfasen och får inte låsa någonting. Nu sprider jag ut min databas. Stockholm, Örebro, Tokyo. Och nu ska hela min globala transaktion som gör ändringar på alla de här ställena användas av tvåfaslåsning. Och det är ju egentligen inget konstigt att jag har spritt ut data på olika ställen. Det är fortfarande samma databas logiskt sett, samma transaktion. Så att det gäller fortfarande så fort man släpper ett lås någonstans så har man gått över i upplåsningsfasen. Och hur ska man hantera det där? För att så fort någon i Tokyo har släppt ett lås så får inte jag låsa någonting ner här i Örebro. Ja, det skulle ju kunna vara lite krångligt om man måste hålla på och synkronisera hela tiden. Men i praktiken så är det ganska lätt just det där. Ni kommer ihåg strikt tvåfaslösning. Att om det här är tid och det där man får låst. Man låser och låser och låser. Och sen när man är klar, man låser inte upp allting förrän efter att man har gjort commit. Då släpper man alla lås. Och det kan man ju göra med en distribuerad transaktion också. När alla har gjort commit, då släpper vi alla lås.
Vi ska prata om hur man gör kommitton när man är flera. Men först ska vi prata om själva låsen. Distribuerade lås. Vadå distribuerade lås? Ja, nu är jag här i Örebro och så har jag ett dataobjekt, Arika med 7. Ja, då är det förstås så att jag kan sätta ett lås på det. Och sen är allting bra. Vill någon annan från en annan nod jobba med det här dataobjektet, ja, då får de begära ett lås, men nu är den låst först, då får de vänta. Det funkar bra. Men vad händer när vi har replikering? Det är inte bara jag som har dataobjektet A som är lika med 7, utan här i Tokyo och här i Los Angeles så finns olika kopior. Och nu hjälper det inte att jag låser här. För då tar någon annan och låser ett annat objekt och börjar göra ändringar. Och så gör jag ändringar här och sen är vi klara och sen har det blivit kaos här. Nu har vi inkonsistenser i databasen. Problemet var ju att nu hade vi bara lokala lås. Ett lokalt lås där och ett lokalt lås där. Och det funkade ju uppenbarligen inte. Utan vi måste slå ihop låsen till ett globalt lås. Och ett globalt lås, det är ju... Vi tänker oss att alla de här dataobjekten är ju egentligen det logiska dataobjektet A som har ett visst värde. Och för att göra ett globalt lås på det logiska globala dataobjektet 7. Och då ska vi på något vis slå ihop de lokala låsen till ett globalt lås. Och då kan man göra på lite olika sätt. Ett sätt är att man skiljer på läslås och skrivlås. Det brukar man alltid göra för att det blir så dåliga prestanda om man inte gör det. Vi skiljer på läslås och skrivlås. Och då säger man så här att ja, för att få ett läslås, för att kunna läsa det här dataobjektet, då räcker det med att jag skaffar ett lokalt lås. Det är okej. Till exempel nu så har jag ett lås lokalt här i Örebro och här i Tokyo så har vi någon ett lokalt lås. Ja, men vi läser ju bara så det funkar jättebra. Men om man ska skriva dataobjektet, ja, då räcker det alltså inte med ett lås utan då låser vi allihopa. Så om jag ska skriva, då får jag vänta tills de här låsen är släppta och sen låser jag alla objekt. Det där brukar kallas då för skrivning låser alla, läsning låser en. Det kräver då att man verkligen låser alla. Och nu är vi Facebook och har 100 000 datorer med samma data utspritt överallt. Och så har vi 100 000 kopior att ha här. Och så är det en av datorerna som är nere just nu. Så kan vi inte låsa, för att vi måste låsa alla. Ja. Då kan man använda sig av majoritetslåsning istället. Att ett globalt läslås motsvaras då av lokala läslås på en majoritet av kopiorna. Och ett globalt skrivlås motsvaras av en majoritet av skrivlås. Eller rättare sagt skrivlås på en majoritet av kopiorna. Så att man måste ha lås på en majoritet hela tiden. Och då kan jag inte samtidigt ha läslås och skrivlås, det vill man ju inte ha. Man vill inte kunna tillåta att det finns skrivlås och läslås samtidigt. Men det kan man ju inte då, för att jag måste ha en majoritet. I det här fallet så, för att kunna läsa så måste jag ha två lokala lås, läslås. Om någon vill skriva, då måste det vara två skrivlås. Men det kan man ju inte skaffa, man kan få skrivlås där, men inte där för att där finns det ett läslås. Och då gör det inte så mycket om något. Någon nod råkar vara nere eller om de var just nu. Sen kan man kanske göra det ännu lite enklare för sig. Det är att man utser en av kopiorna. Till exempel den här. Till primärkopian. Och så är det på den man låser.
Då gör man inga lås någon annanstans, utan då är det bara där. Då kan man ha de olika primärkopiorna för de olika dataobjekten. Då kan man ha på olika ställen. För om alla primärkopior av alla data var på samma ställe, då skulle det bli ganska mycket belastning på just den noden. För att så fort någon vill låsa någonting så skulle de behöva prata med den noden och göra lås där. Så att B kan finnas någon annanstans, C någon annanstans. Eller så har man det man kallar en centralnod, att jag faktiskt gör så att jag lägger alla primärkopiorna på samma ställe. Så att det är samma nod som man lägger alla låsen på. Men det är normalt inte så bra, för att då blir den väldigt belastad. Okej, nu har vi pratat om distribuerade lås. Men för att vi nu ska kunna göra de här globala transaktionerna, då behöver vi på något vis samordna committer för allihopa. Den här committen, när vi sen släpper den också. Och som vi sa då, så måste man se till nu att alla noderna faktiskt gör commit samtidigt. Det funkar inte att en av noderna gör commit och kanske den noden gör commit. Men sen är det en tredje nod som istället gör rollback. Då har vi ju inte fått den här atomiciteten att transaktionen ska vara odelbar. Och då finns det något som heter tvåfas commit. Det har ingenting att göra med tvåfaslåsning, men att även tvåfaskommitten använder sig av två faser. Och sen kan det förstås vara så att de lås som sen släpps till tvåfaskommitten kan vara tvåfaslåsning som man använder. Men det är inte samma sak med tvåfaskommitten och tvåfaslåsning. Om vi tittar på tvåfaskommitt. Hela idén med tvåfaskommitt är alltså att samordna kommitten så att alla noderna eller ingen gör kommitt. Och det är egentligen inte så komplicerat. Vi säger att vi har fyra noder här. Och så utser vi en till koordinator. Det kan vara den som transaktionen startades ifrån, eller primärnoden för de dataobjekt man har jobbat med, eller någonting. Det är bara i alla fall en av noderna. Och nu har alla de här gjort ändringar, så vi måste committa överallt eller ingenstans. För antingen ska man ju committa eller allt ska rullas tillbaka. Och då är det helt enkelt så att vi börjar med att koordinatorn frågar alla. Eller det allra första som händer, det är ju att någon ger ett commit-kommando här. Att det sker automatiskt på något vis, eller att användaren skriver commit. Och koordinatorn försöker nu committa. Så att den korta beskrivningen av tvåfas-commit, det är att koordinatorn säger åt alla andra noderna, är ni klara att committa? Och alla noderna tittar runt, ja, är vi klara att committa, är vi klara att committa? Ja, om de är klara att committa så säger de OK, OK, OK. Och koordinatorn räknar och svarar och säger att ja, när alla har svarat att de är klara att committa, då, ni kommer ihåg det med loggfilen, när är en transaktion committad? Jo, det är när det står commit i loggfilen, så att om strömmen går precis efteråt, systemet kommer upp igen. Ja, då ser man att, titta, transaktionen är committad. Så den börjar man skriva i loggfilen, commit står det här. Och sen skickar den ut dem till alla noderna, commit. Med utropstecken nu istället för frågetecken. Och när den, innan den skickar ut commit, så är ju faktiskt transaktionen, den globala transaktionen är committad. Det här är bara efterarbetet för att se till att alla de här andra noderna också gör commit. Och när de får, ja, då skriver de då
i sina lågfilar. Nu har jag gjort en lokal commit. Så tvåfas commit är helt enkelt att koordinatorn säger åt alla andra att nu ska vi committa. Är ni klara att göra det? Alla andra svarar ja, vi är klara. Och sen så säger koordinatorn ja, nu committar vi. Det där är ju om allting går bra. Nu finns ju ett antal saker som kan hända som gör att det här inte går. Det enklaste är ju att en av noderna till exempel upptäcker ett integritetsvillkor som har brutits under transaktionen. Och istället för okej så svarar den då nej. Ja. Om koordinatorn får ett nej från någon, ja, då går det ju inte att committa. Och eftersom alla ska committa eller ingen, ja, då får den då säga åt alla de andra att nej, det blev ingen commit, rulla tillbaka istället. En annan variant är att någon gräver av kabeln till Tokyo. Så vi får aldrig något svar från Tokyo-noden. Ja, då får vi förstås ha någon typ av timeout här. Att koordinatorn väntar i 10 sekunder eller en minut eller vad det kan vara. Och har den då inte fått svar från alla? Ja, nej, då räknar den som att det blev ingen commit. Då får den säga åt alla de andra. Nej, vi gör rollback istället. Och sen kan man lägga till lite mer grejer här som man kan läsa på om man är riktigt intresserad. Men det är liksom ett antal möjliga timeouter och sånt. Till exempel skulle det kunna vara så att koordinatorn kraschar och går sönder. Och alla de andra noderna, vad ska de göra då? Ja, de får också ha timeouter. Om koordinatorn har sagt commit, jag har svarat okej. Och sen hör jag inget på en minut. Ja, då har det hänt någonting med koordinatorn. Då kanske jag ska göra rollback själv. Så att vi har möjligheter med att det går dåligt. Data som sagt utspritt på olika noder i ett datornät. Bättre prestanda, men det blir lite krångligare. Okej, okay. Då är vi klara.